Välkomna, mitt namn är Lillkungen och idag så kör vi Minecraft. Och det var ungefär asmånga månader sedan, tänkte jag säga. Och vi har Adrian med oss idag. Ja, det har vi. Ja, och det var också länge sedan. Det är någon månad sedan du var med i video senast i alla fall. Ja, så kan han. Ja. Och vi håller på och arbetar med... Villagers, ja. Eller rättare sagt, Adrian arbetar med dem. Jag tittar på. Ja, och ställer frågor. Ja, men det är liksom... Och försöker grunda mina egna frågor. Och begrunda dem och förstå. Så vi har skaffat två villagers. Nej, tre av vi. Ja, vi har tre. Fem av vi. En här nere också. Vi har fem faktiskt. Vi tackar väldigt mycket. Tackar Minecraft väldigt mycket för att han så villigt donerade sina villagers. Ja, vi tackar honom. Att han vet om det. Ja, han får nog reda på det inom sinom tid. Ja. Och som sagt, det här är förstås en investering då, som man kommer få ett villagers tillbaka. Ja, det är ju det är som vi brukar. Varför vi tar om Minehack så brukar han också oftast få tillbaka grejer av oss när vi gör såna stora grejer, eller så... Vi tar inte bara för att liksom, vi tar också för att hjälpa servern. Vi tar och ger till de fattiga. Ja. Alla egentligen. Ja, typ. Och sen har det ju hänt ganska mycket nytt på servern väl. Ja. Eller ja, alltså mer eller mindre i alla fall. Vi är tillbaka i alla fall. Det är alltid en positiv grej. Det är en positiv grej, ja. Och då... Det här är Adrian. Nej. Det är sant. Ja. Det är brunnen här jag pratar med. Jaha. Ja. Och här uppe bor väl Ludde, det här glasträhuset väl? Som står uppe på kullen. Jag har ingen aning. Jag tror det är han, för att vi hade ju en dispyt mellan de två förut. Eller hur? Ja, just det. Ja. Ja, nu står de och käftar i det huset där. Ja, just det. Ja. Ja, då. Och sen har Minehack byggt om sötäppelgården. Har han ju. Så nu är det med nya materialen. Ja, finns. Och det var faktiskt alltså, helt ärligt, det ser ju fan bättre ut. Ja, det ser inte illa ut. Nej, det ser ändå... Det hade varit nice med rött trä, men det här får väl duga. Det är tegel. Men, och sen... Ja, sen har någon byggt där, jag kommer inte ihåg hans namn för tillfället, men... Han har byggt där i alla fall. Sen... vad är det mer som hänt? Ja, som sagt, vi håller på att utveckla allting sakta men säkert. Ja, och Adrian har byggt lite på slottet, men det tar vi inte nu. Det tar vi när vi är där uppe. Du kan ju åtminstone visa hur första rummet ser ut. Tronrummet menar du? Ja. Ja, men det var... mittendelen. Ja, men då går jag upp dit. Sidorna har inte gjort någonting. Nej. Mitt delen är färdig. Ja, om du går upp och kollar där då. Så blir det nog bra. Ja. Ja. Och det kommer då att ta sig upp, känner jag. Ja, det är där vi ska fixa vägarna inom kort. Just det, kommentera om ni vill att vi ska göra en timelapse på det. För att då gör vi det. Eller hur? Ja. Om det är av intresse. Så... så gör vi vägarna när vi har fått det. Precis. Mm. Den här videon kommer väl på fredag, tror jag. Boing, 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 uppe. Tänkte fråga vad jag gör, men så kom jag på att jag hoppar förstås upp för den här. Gjorde jag har. Så det är så vacker. Älskar min pilbåge. Mm. Min med. De är båda så grym. Ja, min har ju lagning och typ vad var det mer? Oändlighet. Mm. Det är ju ganska OP. Ja, här är tronrummet som Adrian har byggt på. Nu har det fått trappor upp också. Jag kan ändå, när jag ändå är här uppe så kanske jag visar runt då. Ja, visst. Det är ganska tomt i vissa rum. För att ja,
Jag måste få design. Ja. Han är inte riktigt klar. Nej, jag är inte klar. Så matsalen är klar. Det är i alla fall en av de bättre ställena i slottet för tillfället. Ja, jag är väldigt nöjd med det faktiskt. Det var riktigt bra vart det. Så kan man ha stor möte med 4 personer. Ja. Så, och här har vi Alexander, tänkte jag säga. Vad fan säger jag? Adrians dryckesbutik, kan man typ säga. Ja. Eller bar, eller vad man nu vill kalla det. Ja, precis. Alexander, vad fan fick jag det ifrån? Ja, det är en utmärkt fråga. Ja, det är väl Ox, han tänkte, men det var väl typ, jag vet inte. Och där uppe bor Adrian, men det tänker jag inte visa, det tar vi någon annan då. Det ser också faktiskt... Va? Allting i sinom tid. Ja, precis. Nu kommer jag ner här igen. Ja. Du är inne i berget, va? Ja. Ja. Jag försöker ta mig in då. På något vänster. För vi har ingen, alltså vi har ingen specifik väg in än. Jo, fast den är inte bra väg. Det kommer inte användas så länge till. Nej. Förhoppningsvis. Jag tror inte ens jag vet den vägen. Det är om det går på järnvägsspåret. Ja, just det, ja. Och nu finns det faktiskt ett hål i berget här också på andra sidan. Det gör det. Ja. Jag grävde ut här uppe. Vart är du? Du är på utsidan. Ja, jag är på... Du ska på andra sidan berget alltså. Helt andra sidan? Ja. Genom tunneln nu? Ja, fast det är lättare om du går över farmen. Så ser jag. Ja, men nu... Wow. Vad gör du? Jag vet inte. Ja, jag gick ju genom tunneln, så... Aha. Ja. Det är ingen bra idé. Nej, jag kände det jag med. Här. Där uppe i hålet. Där uppe? Eller? Aha. Ja, här in. Ja, men det här går ju. Det var ganska smidig väg om man går rätt. Ska se. Vad gör du? Jag råkar skjuta. Ska se. Det jobbigaste med det här är att jag måste hitta, eller måste dra järnvägsspår så att villagerna hamnar på rätt ställe. Ja. Men så det här är ju i alla fall vad vi har hållit på med nu i 2 dagar på. Ja. Ja. Alltså det känns ju så här. Ja. För många misstag. Alldeles för många misstag, för lite kunskap, för många misstag. Ja, men som nu liksom, vi fick höll på att få psykbryt på farmen nyligen här. För de ville ju inte, alltså, para sig eller vad man vill, vad man nu ska kalla det. Nej. Så vi liksom hade trä här, men då var man tvungen att ha glastak över hela här. Och precis. Plus att vi har här nere då för att vi ska kunna stå och titta på, eller vad man nu ska kalla det. Ja, man vill ju se vad som händer där inne. Eller ja. Nu håller någon på att drunkna. Nej. Jo. Varför skulle han drunkna? Han drunkna? Nej. Hur kunde det gå till? Ingen aning, han simmar inte upp. Nej, alltså det är ju en skylt där nere. Det finns inget vatten där nere där han stod. Nej, men alltså han måste ha växt upp. Ja, men då ska han ju flytta upp här. Vattnet rinner neråt. Han simmar ju uppåt. Har du aldrig spelat Minecraft? Jo, då. Han simmar upp för vattenfall. Men då är ju frågan vart han hamnar om han inte dog. För jag tyckte jag hörde att han dog. Om han inte dog så åker han i Minecraft. Ja. Kom då, så får vi springa runt och kolla. För jag hörde att han...
eller något. Men alltså hur? Det ska inte det funkade ju i min single player värld. Kanske var otur med honom. Ja. Vi förväntar oss ju. Ja. För att det har ju inte kommit någon här i alla fall. Nej. Och jag möter ingen här. Nej. Där går det vänt. Ja. Vi har lite för lite räls. Vi har också för lite järn. Mm. Duktigt. Så vi ska göra så här. Så vi får vänta. De får samlas här och sen så flyttar vi dem därifrån. Ja. Mot mig, nej, kolan, nej. Nej, vi kan vänta faktiskt. Ja, faktiskt. Avvakta. Avvakta och se. Vad har vi mer för projekt på servern? Eller vi har inga projekt, men... Det här är ett av dem. Det är ett av de jobbigaste just nu. Mm. Även att jag inte hjälper till så är det jobbigt. Det hjälpte till när vi väntade på att vi skulle få tag i den där... Farmer Village. Ja, det var ju... Alltså, hur länge stod vi? Vi måste ha stått där en och en halv timme, minst i alla fall. Minst, ja. Mm, minst. Det är cirka 5% chans att det spånar en... Som vi har. En, nej, en zombie villager. Ja. Ur en zombie spawner. Och de där satt vi väntade på. Vi fick ju flera stycken, men det var ingen som var farmer. Nej. Det är som vi behöver för att kunna göra en sån här farm. Ja. Så men där, till slut, efter typ en och en halv, två timmar så kommer det en sån där. Och då... Mm. Alltså, vi satt och skrek här, typ. Alltså, vi var typ... vi var ju... Vad heter det? Upplösningstillstånd, eller vad det kallas här. Mm, vi var i extas. Ja. Man höll på att liksom... Man höll ju på att ge upp i det vid den tiden. Ja, typ. Mm. Ja, men det var verkligen så här bara, ja, men kom igen. Alltså, vi får fan hugga ner de här jävla kurtfruits träden alltså. Ja. För de ser förbannat fula ut här. Ja, det gör de. Vems den nu är. Eller i alla fall de här högsta måste vi hugga ner. För det känns som att de är lite överdrivet långa här nu. Mm. Så kan det vara. Ja. Och så kan det alltid vara. Så har det alltid varit. Ja, och så kommer det alltid att förbli. Ja. Ja. Blev det ett flygplan nu? Jaha. Nej. Ja. Ska vi se. Kanske skulle träda lite med villagerna så de blir lite gladare. Ja. Har vi något att träda med dem? Nej. Nej. Jag har 11 ruttet kött. Ja, jag har 15. Jag har en zombie. Ja, ni har. Här då, ta mitt ruttna kött här. Ja, tackar. Jag tänkte upp det. Nu höll jag på att tro att det var min mobil som började ringa mitt i natten. Då är det ju något som är fel. Här låg det ju 25 också. Ja, bra. Hur mycket vill han ha? Typ 30 eller något? Han vill ha 37. Ja. Jag har bara 28 på mig. Ja, men ta de här då. Vart är de? Ja, då har de på mig. Mm. Han drog på med dem, så att jag... Ska se... Nu ska vi se... Ja... Ja... Vad du... bra man mår idag... Mm... Åh, fy fan... Jag mår... bra... Ja... Jag håller på att anpassa sig till ett sömnschema. Rör inte sista anvals resurser lämnat av drills. Nej, jag rörde inte. Jag bara tittade. Ja, just det, vi har... Men inte röra. Ja. Vi har 64, 53 diamanter i vår sån här... I min enderkist. Mm, bra.
Det behövs. Ja, det behövs ju ibland alltså. Till innan vi får mendingböcker och sånt. Ja. För det skulle man vilja ha på, vad heter det? Min pickaxe som jag har. Mm. Som du har för tillfället, tror jag. Ja. Ja. Jag bara, nej, jag har inte den. Ja. Den vad heter, vad heter det nu igen? Träpick eller vad fan är det inte? Det är träpicker. Ja. Man får nästan sätta en sån här annotering i början av videon, så här väldigt fult språk i videos. Sådana. För ibland kan man sitta och svära. Mm. Det är sån här, det var som min pappa konstaterade när jag var i Stockholm. Det är Västerviks syndrom. Är det? Ja, det kan, alltså, om du kommer upp till Stockholm och du svär, alltså du... Ja, pappas nya tjejs döttrar är sån här... ska man kalla dem lite fisförnäma. Ah. Så här, de svär inte. Men den ena skulle bli nykterist. Liksom, alltså. Ja. Så då är det så här att pappa sa när jag kom upp så här, innan jag kom upp, han svär väldigt mycket. Så ni får inte bli arga på honom. Och så kommer man hem och så bara, tja farsan, fan hur läget? Börjar bra. Ja, det där. Fan. Så här, jag svär för fan inte i helvetes. Ja, men alltså, det är så att jag svär ju enligt många extremt mycket. Jag vet inte vad du säger då, om jag svär extremt mycket. Nej, i så fall svär jag lika mycket. Ja. Ja, men alltså, du och jag kan ju sitta så här, men för fan i helvetes liksom, om vi blir irriterade. Men alltså sen för fan svär man ju inte fan. Nej fan. Jag upptäckte själv att jag började svära där fan. Hittar du mer rutet kött eller? Nej. Jag kollar hos Ugo. Så som vi säger, det här är till servern. Det här är ju inget vi använder själva. Vad vi nu skulle använda ruttet kött till. Helt ärligt. Mm. Ja, jag hittar. Lite. Ja, det är liksom de emeralder vi får för att sälja det ruttna köttet, det säljer vi. De tillbaka. Köper vi saker av den andra videon för att båda ska bli gladare. Ja, precis. Då är det större chans att de parar sig dessutom. Ja. Så det är därför vi gör det. Så liksom, det här så går... Det är nära för er. Ja, och donera här. Så ni är medvetna om att vi inte bara går och tar av er sånt här för att vi ska ha det. Och om det blir något över så får man väl splitta det om det är så då, men alltså... Mm. Det lär det ju inte bli. Nej, det här är ju sagt i alla observer. Ja. Vi ska göra ett... i tunneln där som vi grävde ut för så länge sedan. Men aldrig gjort någonting av. Ja, precis den ja. Där ska vi göra så att det sitter villigvis väggarna man kan trada med. Ja. Och så ska vi få hitta på en bättre design där och i väggarna också. Ja, såklart. För att jag börjar bli irriterad på det där. Mm. Jag kollar aldrig ens dit. Va? Jag kollar aldrig ens in dit. Nej. Jag vet inte, för det ser så fult ut. Ja, men det är liksom serverns skam just nu. Eller hur? Ja, visst. Typ. Nu har jag mer ruttet kött här. Jag har 18 du kan få. Ja, ge mig dem, tror jag. Var ligger de i fönstret då? Ja. Han vill inte byta mer ruttet kött. Den där i alla fall. Den här då? Nej, han vill inte byta ruttet kött alls. Han vill inte det? Nej, han har inget sånt. Han är farmer. Eller han är väl shepherd och sådär. Ja. Nej, han är farmer. Men jag kan köpa lite tårta av honom. Mm, det är bra. För jag... Nu kan du ta här. Kan jag faktiskt göra så här. Och sälja det här till honom. Tar du tårtorna jag slängde ut där? Nej. De ligger bakom honom. Vill den här andra vill...
Alltså de är ju dyra. Ja, vissa saker kan vara dyrt. Hur mycket potatis sålde du till honom? Till så mycket som gick, eller som jag hade. Ja, så bara planterar vi tillbaka. Ja, men jag kan ju faktiskt rensa resten här också och plantera tillbaka lite. Mm. För det gör han sen själv också. Ja, det vet jag att han gör. Så att det är bara att vi tar den och så säljer vi till honom. Vi säljer hans egna grödor till honom. Ah, nu maxar han ut det såklart. Nu vill han inte sälja, eller inte köpa mer. Nej, synd om honom. Ja. Yeah. Så synd för dig. Men vi kanske avrundar avsnittet här och kommer tillbaka i nästa avsnitt. Och då lär vi ha lite då annat. Då kanske vi är rika. Men då kanske vi är rika. Och hela server. Ja, vilket vi kommer vara. Så, men vi hörs i alla fall i nästa avsnitt. Så hej då. Ska jag också säga då? Okej då. Hej då. Hej då. Hej då.